Men nu jävlar är det dags för final. Det har varit sjukt sjukt tufft. Jag kan säga så här att det här är inte mitt första försök på turneringen. Jag körde lite igår kväll, det vill säga fredag kväll, och det gick åt helvete. Jag spelade in faktiskt då också, så jag bara skete det där, tog nya tag idag. Vi är i final. Jag har Kevin De Bruyne som har gjort mycket bra ifrån sig, och Aguero också. Så nu jävlar kör vi finalen. Kom igen nu, ha en ganska svag trupp. Det är ändå final och kan vinna Konoplyanka. Och han har vunnit träningen fucking 2 gånger. Han har Aubameyang redan. Alltså det här är mardrömsmotståndaren som har vunnit träningen 2 gånger. Fan, nu måste jag verkligen ha mitt bästa spel någonsin. Kom igen bror. Precis i början, kom igen! Vi är 1-4 minuter, det är drömstarten. Kevin De Bruyne, the main man. Det finaste slänga. De Bruyne till Aguero, kom igen Aguero. Kom igen Aguero, skjuter bortre. Oh, nästan 2-0. Aj, kommer Memphis, och så bortre, i bortre. Ah, han limmar den. Satan, han är snabb alltså. Helvete vad Aubameyang är snabb. Inte bra. Bra Begovic. Men boys, vi måste försvara. Nej. Åh. Bort. Men hallå. Tack. Skämtar du med mig eller? Han bränner det där. Men han har sjuk press. Jag kan typ inte försvara. Den här halvtidsvilan behöver jag verkligen. För han har bara kommit med flera jävla vågor. Och vågor alltså. Slut av andra halvväg så. Han hade allting. Jag hade ingenting. Bollen fastnade runt med straffområdet. Och det blev sjukt farligt. Så den här halvtidsvilan behövde jag verkligen. Och vi har en halvväg kvar ifrån att vinna Konoplyanka. Håll i det här nu. Men domar jävel. Vad fan domaren. Nej, domaren stod i vägen vid det första läget. Du skämtar med mig. Bra De Bruyne, finessen. Nej men, så fuck off. Ej, vänta va, släng in han. Kom igen, De Bruyne fram i skallen. Nej men, alltså, va. Hur fan kan inte jag vinna den här matchen? 2 styckna ribbskott, alltså det är helt sjukt. 1-1 i förlängning och fan vad jag inte har med mig någonting. Kom igen Atsu, fan vad bra, du har pace. Passa in där, och De Bruyne, kom igen. Oj, ja, det är mål, det är 2-1, jag trodde han missade den. Han tog så jävla tid på sig. Men vi har 2-1, det är De Bruyne igen, det här förtjänar jag. Kom igen, men hur kan det vara så öppet? Jag fattar inte. Vad gör Atsu? Han är helt utanför position. Aj. Jo! Vi fucking vinner! Så jävla skönt, för under hela jävla förlängningen hade han allting att typ bara rensa det, för att kunna inte hålla kontroll på bollen. Men vi har vunnit finalen! Konoplyanka special card. Det ser så jävla fint ut. Du ska definitivt ta och testa dig. Kungen De Bruyne blev också med efter match. Det förtjänar han som fan för 2 mål som gjorde att vi vann den här matchen. Och det är ganska otroligt att vi inte kunde punktera matchen efter 90 minuter. Men en av de sjukaste matcherna jag spelat, fan. Verkligen fick hur många lägen som helst i slutet, eller i hela förlängningsperioden. Ja, det var helt sjukt. Men vi vinner matchen. Det här kan vara den skönaste vinsten någonsin. Konoplyanka, fy fan vilket sexigt kort kan man väl säga. Alltså, den här turneringen är så svettig. Man måste koncentrera sig så mycket. Men vi har Konoplyanka. Så jag hoppas ni gillar den här videon. Smash den här like-knappen för fler cup runs. Och senare ikväll runt 8:00 så kommer jag att köra livestream där jag ska försöka få tag på Aubameyang och Roy. Så kom gärna in då. Länk finns i beskrivningen. Och jag tror jag får upp den här videon vid kanske 6 någonstans. Och vid 8 där någonstans så kommer jag köra den här turneringen. Så yes, det var allt för idag. Så ja. Ni får ha det så bra, det kommer jag ha med Konoplyanka i min trupp. Hej!